Min forskning handlar om äldre förstås. Och mitt ursprung, mitt avhandlingsarbete handlar ju om äldres vård och omsorg i ett generellt perspektiv. Medan jag sen har gått vidare och forskat på personer med demens och deras närstående. Jag heter Staffan Karlsson och jag är professor i omvårdnad. Det är de mest sköra äldre som behöver omfattande vård och omsorg. Och det är en grupp som inte heller alltid kan tala för sig själv, utan de är i händerna på vårdpersonalen. Så att, det är även en tung börda för närstående som ofta lever länge tillsammans med en person med demens. Sverige har ju nationella riktlinjer för demensvård som skapades 2010. Forskarlag som har tittat på vård och omsorg till personer med demens i 8 europeiska länder. Där jag var biträdande projektledare i den svenska delen utifrån Lunds universitet. Och det projektet undersökte demensvården ur olika perspektiv. Både den första delen handlade om vårdsystemen i de olika länderna. Och sen har vi tittat på livssituationen för personer med demens och deras närstående i de olika länderna. Det är en hälsoekonomisk del också i den här studien. Och sen har vi även tittat på utvecklingsmöjligheter. Alltså hur kan man utveckla vården för personer med demens så att man kan genomföra vården allt mer i hemmet. Jag är ju föreståndare på HealthLab och jag har ju mer ett övergripande ansvar för utveckling både vad det gäller utbildning och forskning i HealthLab. Det vi har åstadkommit hittills det är att vi har utvecklat nya metoder när det gäller träning och simulering. Och det handlar ju om att vi har kunnat filma olika scenarier under träningar och föra över ljud och bild i ett annat rum så att andra kan observera vad som händer i rummet. I och med det här så har man också möjlighet att reflektera över ett händelseförlopp under träning. Under halva mitt yrkesliv så har jag jobbat som sjuksköterska inom den kliniska vården. Och har jobbat framförallt med äldre i olika verksamheter. Både inom akutvård, hemsjukvård, särskilt boende. Så jag har en väldigt bra kunskap om vad den kliniska verksamheten handlar om. Och jag har haft god nytta av det här när jag har dels bedrivit undervisning men även när jag har forskat.